Jag kunde inte bestämma mig om jag skulle säga tjena eller överraska med ett hallå. Tjena, så är det här i alla fall. Välkommen tillbaka till Ethan Carter. Lustiga. Men alldeles underbara spelet. Jag kan inte slita mig från det. Jag har kört alla avsnitten i sträck så här långt. Vad är det vi ska göra då? Jo, förutom att försöka hackla fram rösten igen efter att ha suttit och pratat i någon timme nu. Så ska vi, för avsnittet så tror jag att vi var snudd på Endgame och där var någon lustig Stargate-portal. Så det var inte riktigt meningen att vi skulle se det än. Så kom jag på det att, när jag efter att ha dött, att, men vänta, den här grabben här pratar ju om någonting som är här framme, det här kokande vattnet. Och så att vi åkte längre ner tunneln och då hittar vi det här stället. Här. Så att vårt uppdrag idag, det är ju att jag tror inte det kokar, för det var någon snubbe som sa att det är kemikalier bara, så att vi testar. Aj. Vi får undersöka vad det är. Kan grabben vara här eller var är grabben egentligen? Behöver jag akta mig för de där kemikalierna? Det kommer någonting att hoppa upp av vattnet och ta livet av mig. jag är på helspänn efter förra avsnittet. Jag tyckte inte alls om det. Det ser ju ut som att vi... jag bara förväntar mig någonting skulle komma bakom mig. Det ser ju ut som att det här är... I could feel two kinds of darkness here in Red Creek Valley. Och vad han skrämdes. The first you walked into and with any luck walked out of. But the other darkness was deeper. Stickier, unknowable, and it wanted me to leave. Mm-hmm. Okej. Okay. Det här bådar inte gott. Men vad finns här då egentligen? Vad är det, en utgång? Var tusan är vi nu? Tur att jag kommer ihåg man kunde croucha. Croucha. Ja, men okej, vad var det för ljud? Det här, jag crouchar fortfarande. Ja, men det är ju här nere! Sa jag inte redan i något av de första avsnitten att jag tror att här är någonting skumt här nere också? Antingen i fabriken där eller den. Men så när vi sprang vidare, vi tittade ju här nere om vi kunde komma ner. Så kunde vi inte det. Så sa jag det att, ja, men då är det kanske ingenting ändå. Då måste det ha hänt någonting i... Det lyser här inne. Tror jag. Då måste det ha hänt någonting i... Något av de här husen. Jag är inte där nere i... Oh, där var något som gnisslade. Se, det är någonting som blinkar på avstånd. Rött ibland. Jag har ingen aning vad det är. Är det spelet som tar bilder av min rädsla eller någonting? 1901 ja, men det verkar utspela sig i Tyskland det här i alla fall, har vi kommit fram till. Den där dörren var låst. Är det här då har hänt någonting då? Ja, den var det. Se, blinkade där också. Det är den här som jag skulle se om man kunde åka i, men det gick inte. Oh Jesus, här kan vi gå in. Det bådar inte gott. Huh. Inspector Gadget. Wall mounted case. Ja, det är en brandyxa. Ja, det är en brandyxa. Men vad är yxan? Någonstans. Ditåt. På golvet i ett rum med ett lik. Okej. Okay. Det är han den sista överlevaren. Ja, men den där hittar jag hur tydligt som helst ju. Om jag bara kommer dit. Trädet har glitchat. Man ser ju till och med vad det är för träd. Det tycker jag är ashäftigt. Det är en bok, tror jag. Nej. Okej, okay. Han tittade rakt. Oh, vad var det för ljud? Han tittade rakt åt sidan, men nu är vi på väg uppåt. Är det någon annan? Okej, okay. Den var där.
Så, destroyed from the inside, from the outside, är dörren då, ja. Excessive force, desperation, rage. Broken door. Mm. Sen ska vi sätta allt detta i ordning sen också, gissningsvis. Precis som vi har gjort i de andra här. Oj, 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 oj. Ja, är det någonting mer här bakom? Nej, ja, vi börjar med plocka yxan då i alla fall. Men det är inget blod på den. Det är lite konstigt, det har ju varit blod på allting annat. Så vem tusan har slagit ihjäl honom och hur? Overturned penholder, scattered accessories, something taken in rush, sax eller någonting. Ja, leta, leta, leta. Nej. Nah. Var tusan? På en sådan som ligger... Okej, jag vill veta mer. Vilket håll är det jag ska gå åt? Du snurrar fel håll. Andra hållet! Andra hållet! Andra hållet! Andra hållet! Ja, men vänta, vänta. Det ser ut som K igen under... Ja, men då hittar jag dit. Jag hittar dit. Ja, korgen under den. Där. Och så får jag kolla på honom också. Cornered. Punctured throat. No other wounds. No footprints. No signs of struggle. Ja, där hittar vi ingenting än. Står det väl något jätte eller någonting. Då ska vi se. Vi ska börja med att sätta yxan på plats. Boink. Och sen ska vi... Varför lät det så? Ska vi in under den där? Finns det någon stig eller någonting? Det ser vi när vi ska tillbaka. Ja, så vi kan följa den. Men här har vi saxen. Vad gör den här borta? Inspekt. Då tar vi den. Men alltså, varför... Nu fungerar den. Var det den där uppe som var trasig bara? Jag viska inte det hållet sen, så att åk du upp, jag börjar med inte, åk, stick, lämna mig ensam här, gör det bara. Jag är så rädd. Men vänta, det här är ju asstort det här, varför såg vi bara så litet av huset här? Det blev sig ganska skönt det. Det var ganska stora dörrar, vilket indikerar på att det är väldigt stora saker som tas in där med lastbil eller sådant. Tre stycken lastkajor eller vad man ska kalla det. Och frågan är, var tusan kommer lastbilarna hit? Undrar jag. Så, yxan har vi gjort. Sätter vi tillbaka den. Och då kan vi se vad som har hänt. Wow. Eller... vi kan få fram några sådana och så ska vi jaga. Oj. Oj. De stack ut allihopa, utom han. Och det tog en stund för den, så att då måste de andra vara en bit ut, ja. Vi börjar här. Han kommer med en yxa, han står och försvarar sig med en liten sax. Okej, han står vid dörren. Jag var rädd jag hade blivit om de hade rört sig helt plötsligt. Ska inte göra någonting med yxan? Nej. Vad det är obehagligt på natten. Han har yxan här. Är det fler? Jag måste ha missat en. Ja, vänta, vänta. Saxen som låg här, men nu skickar jag ju upp den. Hej, vad hände? Gick jag för långt bort, eller? Gick jag för långt bort ifrån den? Okej, då är det inte det hållet. Så då får jag väl upp och aktivera den igen. Om jag inte missar den för att jag gick för långt bort. Så, den är inte ditåt, utan då måste den ju vara kanske hitåt då. Här. Eller? Nej, det är vattnet. Men var...
Här är någonting. Oj, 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 oj. Där står han och väntar på honom. Mm, den här blir faktiskt svår. Nu måste jag kolla igenom. Det känns ju som det var ettan, tvåan, trean. Ja, det måste det vara. Det måste det vara. För det var ju ingen när han tar yxan, så att vi kör så här. Ettan. Tvåan. Det hade ju bara varit elakt om de hade haft någon annan ordning på det. Trean där, ja. Och fyran och slutligen femman. Det måste vara så, det måste vara så. Kan inte vara på något annat sätt. Så. Oh, jäklar. Where's my mother? Why are you standing in the sleeper's way? She had an accident. Travis, put down the axe. An accident. I didn't want her to get hurt. We're all so sick, you know? Since Ethan found that room. Vad är det med rummet? Har vi inte riktigt förstått heller. Where's Ethan, goddammit? Talk to me! Okay, okay! He wants to burn Vandergriff's room. Mm-hmm. Look, Travis, just leave me alone! Vem var det som var död? Jag såg inte det, men... Oh god. Oh god. The sleeper chooses vessels. You know that? To enact his wishes, he chose mom. He chose me. Son, I don't want to hurt you. You think scissors are gonna save you? Ja, det är storebroren han. Yes. Och det är pappan. Va? Jag får göra på sig själv. Didn't have to be this way. You could have helped the sleeper. Va? Us. But mom's right. You're a coward and you'll be meeting Ethan again soon. Nej. Det där var ju lite oväntat faktiskt. Jag hoppades att den snälle skulle vara kvar. Han som inte blivit infekterad på samma sätt. Att han skulle vara kvar och hjälpa oss. Jaha, sista ledtråd. Vart? Oh, jäklar. Oj. Det är för smutsiga fönster. Jag ser inte var han tog vägen. Är det vid ingången? Men vad gjorde saxen där uppe? Det vet jag inte riktigt. Jag vet inte var... Jag har ingen aning var den är. Var tusan tog den vägen? Bara jag inte springer ifrån för långt igen. Det känns ju lite jobbigt då. Crap på dig själv, du. Åh, dörren öppen! Oh, Jesus. Dörren är öppen. Oj. Här har någonting hänt. Travis, we can get rid of it. I know exactly what we're up against. Don't listen to what's in your head. Okay. This sleeper was feeding on them. Mm-hmm. Their hate, their distrust. Ethan's father figured suicide wouldn't feed it, but it did. I could feel it sitting somewhere out there, fat as a bullfrog, digesting. Move lock open. Nej, jag vet faktiskt inte om det är någonting här inne först. Som jag borde se innan vi går vidare ut. Det här var ju ingenting. Jo då, jag är tur att jag sprang och letade. Här, den här kan vi göra någonting med. Tappi, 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 tappi. Tapioca, pudding.
Vi stannade den. Kan det ha varit den som pumpade vatten någonstans? Jag vet inte. Och varför kan vi gå ut här nu? För det kunde vi inte innan. Finns det någonting för oss att se här? En trappa. Jaha, nu vet jag inte om jag är helt på väg åt fel håll. Men min nyfikenhet är alldeles för stor för att jag ska bara stå kvar där och inte göra någonting, höll jag på att säga. Jag är ju en completionist. Jag vill ju verkligen undersöka så mycket som möjligt i den mån det går. Men jag vet inte riktigt, varför stängde vi av den där egentligen? Det hade jag ingen aning om. Jag hoppas jag inte missar någonting jättebra nu, men vi stängde av den. Och förhoppningsvis så har den med någonting nere i den där att göra. Är det upplåst nu? Ja. Jag undrar vad den där var. Jag drar mig också för att gå ner här igen. Jag vill verkligen inte ge mig på den där bossen eller det där monstret igen. Finns det någonting här på andra sidan någonstans eftersom... Vad gjorde den där kranen? Och vad är det de säger att vi har emot oss? Kan vi gå här nu? Ja. Nej, jag måste alltså undersöka lite här. Han stiger också. I could feel him. A pinprick of light in the darkness. He would know me. He would know why I come. Jag bara sprang vidare här så började han prata helt plötsligt, men nu har vi inte gjort det där nere i källaren. Ni vet, med de där monsterna och portalen. Så jag har ingen aning om vad händer nu, vad händer här. Och det finns ju inga save games eller någonting heller. Hittar vi Ifan här? Varför stängde jag av den där kranen? Vad är detta för ställe? Monster of the Lake pratade någon om. Jag har ingen aning. Jag har ingen aning alls. Alltså seriöst, bara för att det inte ska bli skit av allt som jag måste spela om hela spelet. Så ska jag faktiskt ta och kolla om det är någonting jag har missat på vägen bara. Ja, mycket riktigt. Vi har lite för brått här tyvärr. Jag var tvungen att läsa mig till lite. Som sagt, jag har inte läst någonting om hur man gör de olika sakerna. Men jag ville bara kolla upp så att vi inte missar någonting i det här underbara spelet. För att det hade varit lite tråkigt, både för mig och för er. Framförallt för mig, för att jag hinner ju inte spela mycket annat än det jag spelar in för er. Så att vi ska tillbaka ner och göra det här förbannade pusslet där nere där vi... där jag dog senast jag var där. Jag vill inte. Jag vill verkligen inte. In i det här helveteshålan. Oj, oj, oj. Vi har inget tåg, eller var ställde vi det? Jäklar, det är ju långt tillbaka jag ska. Ja, visst, jag vattnet och allting här också. Så, då är vi på det här förbannade stället igen. Och jag drar mig för det väldigt mycket. Där är någon slags zombievålnad som går omkring och dödar mig. Och jag ska hitta lik som ska ställa sig på platta eller någonting. Men jag vet inte hur många eller någonting där ska vara som jag ska hitta. Samtidigt som jag då ska undvika att bli upptäckt. Så det här kan ta en stund. Vi ses väl när jag har hittat alla. Slipper ni höra mig skrika om igen. Jäklar. Första rundan var värst. Jag hann knappt gå in innan han dödade mig. Nu ska vi se här. Nu vet jag inte vilken ordning de här skulle vara exakt. Jag har en massa folk som står här. Men jag får väl klura lite och se vilken ordning det ska vara.
Jag har inte den blekaste. Jag är så förvirrad på detta nu. Jag bara kan hoppas. Så här trodde jag att det skulle vara. Eller är det någon jag har tittat fel på? Vänta nu här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jag fattas ju en eller två. Oh, men det står ju brevet också. 4 stycken plus de där brevet trodde jag det skulle vara. Men då har jag missat någon. Jag bara tyckte det såg ut som att det stod någonting efter dem. Jag har provat massa olika kombinationer med det här. Men ja, jag får väl... jag får dö någon gång till. Skönt, då kan jag starta ljudet igen. nu ska vi se här. Vad är det för något jag har missat? Jag tycker ju att jag borde ha... De står väl på rätt symboler nu. Nu ska vi se här. För att de ska vara översta, det är trekanten. Det är den där. Och sen är det en sån. Vad var det? Det var en sådan. Ja. Och stjärnan. Är en sådan. Och rund cirkel är ett Z. Och sen kommer fyrkant. Också Z och sista är... Ja, men det ser ju mer ut som ett ord faktiskt. trekanten som är trumpeten igen. Eller? Oj, det var inte meningen. Ja, men det är väl rätt nu. Nähä, det var en sån. Jäklar, vad händer? Oh shit. De blir inte rädda i alla fall. Wow, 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 wow. Ska jag ge mig av härifrån eller? Oh shit. Wow. Nej. Nej. Vart ska jag? Uppåt. Vad händer? Allting är drängt. Han var inte liten. Jag har ingen aning om vart jag ska... Kan jag simma uppåt? Jag vet inte om jag kan simma uppåt. Det ser inte ut som att jag simmar uppåt. Jag är instängd här. Här! Här en lapp, här en lapp. Oh, the curse of the sea thing. Vi gör så här. The Enochian Necromonicon. Det var det är gammalt. the iron ore miners has finally found it, but not all of them wanted to perform its ritual and disturb some of the sea thing. One miner realized the ritual would unleash Gnai's flood upon the world, and so the miner had no choice but to stab the other with a blade shard of magic eltdown. Gnai, in response, cursed the miner, who now wanders the mine doomed to prevent others from summoning the sea thing. Men det var ju inte bra. Ethan, I told you to stay out. God damn it! Look, it's dangerous in here. Huh? I'll read your story later. Okay? And, please don't tell your mother I'm in here. All right? Okay, now, you go. Va? Back home. Vänta. Det var bara en saga. Var det bara en saga? Nej men... Jäklar! ja. United... States Patent and Trademark Office request for dear Mr. Carter, the United States Patent and Trademark Office has received your 1973 kom det från letter requesting further explanation as to why your recently submitted patent family blah, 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 was rejected by this office, and we explained in our previous letter the patent was rejected for infringing upon a previously existing patent. You have on record from you more than 4 dozen request patents submitted in the last 16 months. None has been successful and all have been met with challenges by you. Mr. Carter, we would like to consider this matter and
Future Matters Administrative Clause. Jaha, vad är det han ville ta patent på? Ingen aning. Dale, get your shit shit out of our basement. Bring it to the goddamn pump. I'm so sick of stepping over your lifetime of failure on my way to the washing machine. I'm not kidding. Either you move it or I burn it. Ja, men det är väl bra att han har drömmar och försöker. Men vad hände här egentligen? Vad hände här egentligen? Vad hände här? Ja, men vi vet ju fortfarande ingenting om huvudhistorien, vad det är som pågår eller någonting. Så att vi ska ta oss ut där som jag var på väg. Var det detta avsnittet? Jag är helt vilsen i spelet nu. Vi ska springa över dammarna där mot sjön bakom för att se vad som pågår egentligen. Så. Kanske lite för tidigt, va? Då är vi äntligen här igen. Men varför tog vi då den i förväg? Då hade vi kunnat lösa det här mordet efteråt. Så att jag förstår inte varför. Jag har som sagt inte kollat svaren på några av de här pusslerna. Men däremot så har jag kollat upp en eller två gånger i vilken ordning vi ska ta saker, för att jag vill inte missa någonting i spelet alls här. Och de sa åt oss att göra det här inne innan vi gjorde den nere i källaren. Jag fattar inte varför vi skulle göra det, men ja, gjort är gjort och jag gjorde det jättefort. Nu ska vi se om vi kan hitta grabben här i alla fall. Här var jag sist, så började han prata och sa någonting om att det känns att jag är närma nu. Jag hittade den här pojken. Jag älskar de här fina gamla broarna och allting här. Musiken, stämningen i spelet är ju helt, helt underbart. Alltså, jag undrar vad de har haft för budget, eller om de bara är riktigt, riktigt skickliga på vad de gör, för att det här är ju så underbart. Men nu är vi nästan klara kanske. Kan det vara sista rycket nu för att hitta den här lilla pojken och få reda på vad som har hänt? För att det verkar ju som att folk har dödat varandra till höger och vänster. Här är någonting framme. Varför har de gjort det? Vad är det som pågår egentligen? Nedbrunna huset med trollkaren. Men var det inte bara en historia pojken hade hittat på? Det brinner ju fortfarande. Alltså det är glöd fortfarande. Jag hörde någonting där inne. Aslan! Jag bränner mig inte nu, va? Vad det luktar äckligt med nedbrunna hus. Podiumen har klarat sig väldigt bra här. Hallå? Är du här? Then fight it. I have to destroy the room. Corvus. I'm sorry. Ethan. Jag har ingen aning om vart jag ska leta. Nej, jag hann ju inte. Eller är det denna som är Corvus? Oj. F. Vänta, vad händer? Oj. Vad stod den på F? Corvus. Det kan ju faktiskt stå Corvus. U. S. C. Han sa ju Corvus. Sa han Corvus? R. V. Så. Ja. En dörr. Oj. Är det här rummet som man hittade? Här också brunnit här nere. Ifan. De här var ju vad obehagliga. Vem är det? Det är inte han, va? Shard. För den ser liten ut. Den ser ut som kortbyxor. Peaceful. Jag är helt ursäkt om jag är så tyst nu, för att nu
Nu vill jag veta. Wow. Wow. Var det bara de tre? Kan vi inte gå upp och till... Bensin. Varför har de eldat ner det här stället? Jag vill faktiskt gå upp och se hur huset såg ut. Men risken är ju att de försvinner, de här då. Dra i bordet. Okay, men han har ingen bensindunk här. Var låg bordet? Det tänkte jag inte på var det hade brunnit. Men här har de inga bensindunkar. Varför sitter han där? Ja. Två. Hallå. Och här är en ensam. Jag har ingen aning. Vi får chansa lite. I found Vandergrift's diary. He said for the sleeper to wake up, someone has to suffer. Det var inte i den ordningen. Men bensindunkarna då? Det här tåls att kluras på. Alltså det är... Ja, det måste ju vara så här. 1, 2. Det kan ju liksom inte vara på något annat sätt. Han sitter ensam där. Det är bensindunkarna som lurar mig här. Men det är väl så lätt att de bara går så här kanske. Ethan, I fought it off. It's okay. Grandpa, get away from me. Your grandmother Gail is protecting me from it. Ethan, I can help you. Hur gör hon det? I found Vandergrift's diary. He said for the sleeper to wake up, someone has to suffer. Look. Vad hittar han nu? Oh. Ja, dom. When I found that room, I didn't wake him up. He's trying to wake up now. Vandergrift kept his victims alive. He made them suffer. That's what the sleeper wants. We need to get in that room. Vad kommer vi att hitta här? Och så slinker väl grabben in. Ja. Jäkligt modig grabb faktiskt. Väldigt, väldigt modig. Och det är därför han satt där. Ja, men det hade jag luskat ut. It has to be this way. The sleeper must not wake. Vad är det som låter? Kolla vattnet under dörren. The room won't matter, Ethan. The sleeper's inside us now. Va? Är han ond nu? Eller nej, det var bensin. We all have to die. Even you. Even me. Men aj! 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 Jesus. Okej. Det här är ju... blir bara mer och mer mystiskt. Jag vill verkligen veta vad det är vi kommer att hitta nu. Men han hällde där och... lever han ens? Han är där! Jag måste bara kolla. Det här ser ut som... sovsal typ för barn eller någonting. Jag vet inte. Men han lever... Wake up. Well, kid, you stopped it. It was horrible, but you stopped it. Paul Prospero? Are you really here? I'm sorry, Ethan. I was late. Too late. You're right. You were too late. Nej. Nej. Oh, shit. Here. Again, I knew this story, and it was Ethan's as much as it was mine. And it wasn't finished. Huh? Not yet. Okay. Den har jag missat. I tried to break her up in the wall, but she fought me. In the end, I could
couldn't do it, not to my wife. Neither she nor the sleeper is pleased. Now I must decide whom I fear more. Fear more. Det måste ha varit han som har skrivit den. Men vad är det som... Vad snackar han om? Min story, Ethan's story. Vad är Ethan? Är det han som är Ethan? Bridge. Där är fällorna. Så gick vi där. Dammen. Kyrkan. Där vi är nu. Stories, ja. Traps and skulls, ja. Space capsule. Ja, det var historierna ju. Ancient God. Oj, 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 oj. Men... Vänta, vänta. Det låter från något annat också. Men det är bara den som kan göra sådana. Men vad är det som... Är jag barnet? Typ. Kan det ha varit ett barnhem eller någonting? Och detektiv, där är han. You're in here again? You missed dinner. Mom and dad are pissed. They've been looking all over the place. Get out of here, Travis. Leave me alone. Hey, Ma, he's in here. Mm-hmm. Honey, be careful with that lamp. Damn, the hell's wrong with your kid? Painting on walls, writing his stories. I mean, what the fuck? Ethan! For God's sake, you missed dinner! I'm sorry. I've been working on a story all day. How long have I been out here? The Adventures of Paul Prospero, supernatural detective. Where do you get this stuff? Är jag påhittad? Would you get Travis out of here, please? He draws pictures on walls. What the hell is that? Chad, shut up! You got yourself a faggot for a son, Dale. Travis? Let's go. Nöt. Come on. Faggot! Ethan, you're a fucking faggot! Travis, stop it! Shit! Shit! Everyone, go! Get out! Nej! Get out. The smoke, it's toxic! Nej! Oh, what do we do? What do we do? Nej! Men om jag är den där detektiven som han hittade på, hur kunde vi... Han hittade på oss. Klocka 7. Har det någonting viktigt att göra? Jag vet inte, jag har inte tänkt på det. Men okej. I wrote about you. But I don't know if I created you. Ja. Made me real. Ja, det var det jag menar. Go yet. I have to finish my story about you. I wrote stories about everyone. I know you did. But my story's done. And it's a fine story. Uh-huh. Let go? You can let go. What happens then? Another story, kid. What else? Dog han? Så att allt detta, det var som han har hittat på under dagens gång eller någonting. Och sen under hans sista stund så, ja... Så vi var också bara påhittad. Det var inte bara hans historier och allting runt om, utan det var... Allt var påhittat, utom han. Och den där han var, det var typ en kille med väldigt mycket fantasi. Det var inte någon ond alls. Det var ju några elaka snubbar, men de var inte onda. Han har redan gett upp. Aj. Yxan och allting.
Vad var det för gammalt hus han hade hittat då? Bara något övergivet hus typ. Vad sorgligt slut. Jag vet inte om jag tyckte om det, men det var väl kanske det enda slutet som hade fungerat. Det är ett väldigt vackert slut. Även om det var väldigt sorgligt, men... Det där var oväntat faktiskt. Det... ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Helt otroligt vackert spel. Jättemysig stämning och sådant. Och totalt oväntat slut. Det var som han hade byggt upp och hela den här scenen runt om allting hade han byggt upp. Med liksom historierna runt om. Och vi var också påhittade. Vad tyckte ni om spelet? Ni som har följt med hela storyn här i alla avsnitten. Vad tyckte ni? Hur upplevde ni spelet? Och vad tyckte ni om slutet? Sådant här. Jag tror inte de hade kunnat göra slutet annorlunda. Det var sorgligt faktiskt. Det var riktigt sorgligt. Ja, nej, vet ni vad? Vi ses imorgon igen 15.00 precis som vanligt. Så får ni ha det så jättebra. Ta hand om varandra. Och fortsätt drömma. Fortsätt drömma.